Jag minns att det underlättade att berätta saker för varandra just här i mörkret. Betlehem här. Trevligt att träffas. Det här konstverket heter Pojkskatt och är gjord av Mikael Elmgren och Inger Dragset. Och den är gjord 2008. När jag först såg den så var det så här, jag gick runt och kollade på den här gräsmattan och bara wow. Sen jag kollade på den här och bara aha, vad kul! Jag föreställde mig hur det skulle vara rent fysiskt. Att en ligger här, en andra som vänder och bara boom och ramlar på varandra. Men sen kom tankarna tillbaka, bara nej, det här är ett konstverk, det måste finnas någon tanke bakom det. Så tänkte jag vidare och det påminner mig om hur två syskon delar våningssäng. Och då minns jag hur jag och min bror brukade snacka på kvällarna. Just att våningssängen är att en är här och en andra är här, då möter man inte varandra så face to face. Det är mer rygg mot ansikte. Om sängen var en sån här helt upp och ner vänd, då fick mig det att tänka på hur det skulle varit, hur det här snacket skulle gått till. Typ, skulle man vågat berätta? Skulle man inte vågat berätta? Det är samma sak om man vågar berätta någon via typ Snapchat men inte face to face. Det är samma princip. Mitt intresse för konst, det började typ när jag gick i nian, minns jag. Då jag började ändra som person, jag blev lite mer tystare, lite mer eftertänksam och saker och sånt. Jag gick med i såna här ungdomsaktiviteter, en filosofiklubb som var i biblioteket. Och filosofen som brukade hålla i den här filosofiklubben tipsade om ungdomsrådet som finns i Moderna Museet. Alltså. Jag hade ingen aning om vad man skulle gjort, men det är mycket roligare än vad jag förväntade mig. Man gör såna här saker till exempel. Eller gå runt tillsammans, kolla på samlingen och tänka vad för känslor det väcker. Eller vad för vikt konst har för människan, individen eller hela samhället.